Som ett första exempel på filhantering ska vi ta och läsa i en fil så vi skapar oss exempel 12.1. Read file. Lägger till en fil i vårt projekt. där. Nu ska vi sätta igång och läsa ifrån en fil och det är faktiskt tämligen enkelt att göra det. För att läsa ifrån en fil så behöver vi en StreamReader som vi ger ett namn. Och vad är då det här StreamReader? Det blev ju knallrött här. Vi kan antingen veta om vilken sak som vi ska importera för detta. Eller så kan vi ta lite hjälp. Vi högerklickar på ordet StreamReader väljer Resolve och ser att vi borde nog ha skrivit using System.io. så vi trycker på den där. System IO inkluderas och allting är bra igen så där. Så vi ska göra oss en Streamreader. Så vi gör oss en Streamreader. Vi ska läsa ifrån en fil och vad ska då den här filen heta? exempel.txt låter som ett spännande namn på den där filen. Jag vill läsa en fil och skriva ut de raderna som finns i den här filen. Jag vill dessutom skriva ut vilket radnummer vi har så vi gör en liten variabel line number som innehåller vilken rad som jag håller på att läsa in. Sen så behöver jag ju någonstans och lagra den här raden som jag har läst in också så vi gör väl det. okej. Vad ska vi göra nu? Vi ska läsa in alla rader i en fil. Om vi ska läsa in alla rader i en fil och vi inte vet hur lång filen är, låter inte det lite grann som ett uppdrag för en do while loop Vi ska läsa i filen så länge det finns något att läsa i den. Det vill säga vi ska doa någonting while det finns någonting annat att läsa. Line som är den som vi kommer att läsa in saker och ting i. När den inte längre kan läsa in någonting på grund av att vi har kommit till slutet av filen då kommer den att returnera null, det vill säga det finns inget mer i filen att läsa. Så vi gör väl som så att vi tar och läser in en line och det gör vi genom att säga reader.read Line. Ungefär på samma sätt som vi skulle ha läst från tangentbordet så använder vi Readline för att läsa in oavsett om det kommer från ett tangentbord eller om det kommer ifrån en textfil. Sen skriver vi ut eller ökar våran radräknare med ett steg och vi kan skriva ut på skärm vad som kom. Line. Någonting. Innehåller någonting. på det vi skriver ut är line number och line. Sådär! En jätteviktig sak att komma ihåg är att om vi har öppnat en fil och gjort någonting i en fil. På samma sätt som vi öppnar en fil måste vi vara noga med att stänga filen. Så vi säger reader.close för att stänga filen. Den här har vi öppnat filen och då måste vi stänga filen också. <laughs> vi ska läsa filen exempel.txt men den där filen finns inte. Vi tar och öppnar Notepad och så skriver vi några rader i den här filen. Anna, Bertil, Katrin, David. Det blev bra det. Spara den här filen som <laughs> Där och vi har read file. Nu är det som så, det här kan vara värt att tänka på också. När vi kör vårat program så finns det ju en katalog som heter BIN-debug och i den katalogen kommer ju EXE-filen att finnas när vi väl har kört vårt program. Men jag vill inte lagra den i BIN-debug-katalogen. Jag vill lagra den här uppe ihop med projekt, projektet i stort så att säga. Så jag tar och skapar filen där, det vill säga två nivåer ovanför där EXE-filen ligger. Så här ligger min fil. Så det jag får göra är att jag öppnar filen som ligger två nivåer upp. Punkt, punkt, slash, går jag upp en nivå. Och punkt, punkt, slash, så går jag upp en nivå till. Så nu utgår jag ifrån där min EXE-fil finns, där min körbara fil finns. Och så hoppar jag upp två nivåer i filhark-hierarkin. Krångligt ord det där. Och så tar jag och skriver ut texten som vi skrev precis. Vi kör det där. Jag kan snabbt och se att vi fick en error här. Unhandled exception. System format error. Input string was not in correct format. Ska vi se, felmeddelandet brev i rad nummer 14 på min fil. Ska vi se vad som har gått fel här. Här har jag ju skrivit tokigt. Ska vara en nolla där såklart. Det såg ni säkert och sa ingenting. <här> vi kör det igen. Jajamensan, nu funkar det bättre. Rad nummer 1 innehåller Anna, rad 2 Bertil, rad 3, rad 4 och så vidare. Där har vi innehållet i vår textfil som vi hade skapat här också. Jag Kan sizea upp texten en aning så ni faktiskt ser vad det står. Här har vi textfilen exempel.txt och den filen har jag lagt tillsammans med projektet, det vill säga två nivåer över var exe filen finns. Så på det här sättet så kan vi öppna en textfil och skriva ut allt som finns i den här textfilen.